Hej på er och välkomna till en video som jag är så taggad på. För att är det någonting som jag älskar så är det second hand. För alltså, man kan hitta så sjukt bra grejer. Och speciellt om man gillar typ lite äldre mode, som typ jag som älskar Y2K, så kan man ju verkligen fynda så mycket nice på second hands. Men nu hörni, nu tycker jag vi tar och sätter igång. Och jag är så taggad. Oj, nu rörde jag kameran, whoopsie doopsie. Okej, så jag tänkte att vi börjar med några plagg som jag visade i en tidigare vlogg. Bara lite så här segment, bara lite snabbt. Men jag tänker att jag kan visa dem här nu när jag har liksom en kollektiv second hand haul. Så först ut har vi ett par byxor. Och jag har inte provat dem här än, för att jag bara, alltså jag pallar ju inte riktigt prova grejer på second hands. Så jag chansade på de här. Och det är de här gråa. Vad jag tror är raka. Och det jag älskade med de här var fickorna. Så jag vet ju som sagt inte än hur de här sitter. Men de är en storlek 40, så det ska ju inte vara några problem, tror jag. Men sen vet man aldrig med storlekar, de kan vara lite hejkon bacon. Men jag fick de här för 40 kronor. Så att ja, annars så kan jag liksom sälja dem på min selfie, om det är så. Länka min selfie i beskrivningen. Och sen hittade jag den här magiska blusen som jag tänker exempelvis till de byxorna. Och det är den här. Alltså titta vad fin. Så har den en liten rosett där fram, eller vad heter det, blommor där. Den är bara supersöt, så man kan antingen ha den liksom off shoulder eller ha den över så här. Ja, jag tyckte den här var väldigt så här tidigt 2000. Sen så hittade jag det här linnet som jag tänker alltså på sommaren. Så fint, det har liksom lite så här checkered pattern. Ser ut så, vitt linne liksom. Tänk alltså utomlands eller på båten. Så fint. 29 kronor. Sen så hittade jag det här linnet för 30 kronor som jag tänkte till en av mina cardigans jag har. Jag har en lila cardigan. För att ni ser här att det är ett svart linne som har, nu är det någon som vill med något. Ett svart linne som har både så här silver och lite bling och även då lila. Så tänk det här liksom till en lila stickad tröja. Alltså så snyggt. Och som sagt 30 kronor. Next så har vi den här tröjan. Som ser ut så här. Som har en inbyggd så här svart del. Och jag tyckte att den här var liksom Elina Gilbert från, vad heter det? The Vampire Diaries. Jag tyckte den skrek det. Så att jag fyndade den. Och den kostade 60 kronor. Och sen hittade jag den här magiska färgbomben. För 49 kronor. Och det är den här stickade typ tunika klänningen. Och jag tänker ju antingen bara som en sån här beach cover up. Om man ska ut med båten eller om man är utomlands så ska till stranden. Alltså ni vet det här. Alltså så härligt. Love it. Älskar färg. Sen så har jag hittat alltså den här. Det här linneblusen. Alltså hur magisk. Den är mörkbrun. Här ser ni kanske bättre färgen. Med spets och alltså den är helt magisk. Och jag älskar ju typ så här brunt på brunt. Alltså brunt topp, bruna, brun nederdel, brunt all over liksom. Jag tycker det är skitsnyggt. Och lite så vintageaktigt. Och den här fick jag för 40 kronor. Ser så mycket fram emot att styla den. Typ med en kjol och ha typ så här en brun kavaj eller något. Alltså ja, så taggad på det. Sen en liknande sån jag hittade, fast en svart, är den här. Se, här kanske ni ser lite när den reflekterar ljuset. Den är lite mer sammet. Men den har lite så här samma design. Superfin. Och den kostade 39 kronor. Och alltså jag hittade de här klackskorna. Alltså jag dog. För det här har jag varit ute efter. Ett par sådana här liknande. Och det är de här svarta klackarna med lite lägre klack. Jag föredrar lite lägre klackar. Och det är den här detaljen som jag har varit lite ute efter. För att det här ger lite tidigt 2000 med både att tårna syns lite och det här tyckte jag om. Och jag fick de här för 50 kronor. Min vän som jag var med på den här rundan, hon sa att det här är ändå ett ordentligt märke. Vad heter det? Isle? Jakobsen? Ja. Här ser ni. Men alltså 50 kronor för de här. Sen så hittade jag den här klänningen som jag tyckte var väldigt tjusig. Och det är
Den här jag gillade speciellt, alltså överdelen här, tyckte det var väldigt fint. Och sen så går den så här. Jättesöt, tyckte jag. 45 kronor. Lite mer klänningar. Den här dog jag för. Det är en sån här halterneck klänning, svartvit. Alltså titta på det här. Tänk exempel som med de skorna. Och så är den lång. Alltså så fin. Och så är det då öppen rygg på den. Och den kostade 40 kronor. Har vi ett spetslinne. Alltså man kan hitta väldigt mycket nice spetslinnen. Second hand. Och då hittade jag den här gråa drömmen. Alltså titta på det här. Den är typ lite blandning med paljetter och typ något typ av så här sammetstyg. Och spets. Jag tyckte den var riktigt tjusig. Och den fick jag för 20 kronor. Sen hittade jag den här som jag dog för. Alltså det här är liksom Baywatch. Alltså, och också så här Y2K. Det är den här, vad säger man, toppen. Den har en luva. Alltså den skrek Y2K. Och vi håller på att kolla lite på utlandsresa. Så då tänkte jag liksom, den här med en bikini så kan man så dra upp den. Alltså så snygg. Så snygg. Och den kostade 20 kronor. Sen har vi det här linnet som var ett litet wildcard. Men jag fick lite så som den här feelingen. Det är det här linnet typ. Och jag tänker ju, jag gillade färgen och blinget. Och den kostade 15 kronor. Mm. Men kanske ett silvrigt bälte, lite så. Bootcut jeans kanske, något sånt. Så den här klänningen, jag dog. Jag dog för den här. Så fin. Långklänning. Ni ser här, den är svart med liksom spets och så har den vita prickar och den är så här lång och härlig och sen så ser den ut så där nere, alltså så fin långklänning. Tänk den liksom med på sandaler, alltså jag dog för den här och den kostade 60 kronor. Och det här dog jag för, det här är en riktigt så vintage piece och det är en blustopp. Som ser ut så här. Det är typ som en bolero som man knyter här fram. Och till det så var det ett tillhörande bälte. Alltså tänk vilken snygg outfit. Med liksom ett par byxor, ett linne under och sen så bältet och den här då som matchar. Och den fick jag för 25 kronor. Sen hittade jag ett par byxor. Jag har inte heller provat de här. Men jag tänkte till sommaren och det är de här vita. De ser ut att vara lite low waist. Och så har de fickor fram. Och sen så går de så här. De är lite kortare i benen. Jag vet inte, det var ett wild card. Men det ska bli kul att prova dem. Och se vad jag tycker. Och de kostade 30 kronor. Sen har vi den här tröjan som jag också tänker på båten. Liksom. Rött och vitt. Så här. Och så har den här kragen. Det här märket, alltså jag tyckte verkligen att det skrek båt om det här. Och den fick jag för 25 kronor. Den här tröjan, alltså den här hittade min kompis till mig. Och jag bara, jag dog. Och det är den här vita långärmade. Där det står Sara med bling. Alltså den här är så snygg. Alltså den är så snygg, den kostade 25 kronor. Och jag bara dog för den här. Wow, säger jag bara. Och sen hittade jag ett till sånt här lite spetsaktigt linne. Och det är detta. Jag älskar liksom att ha typ ett linne med en bolero på det här viset. Jag tycker att det är så fint. Eller typ en cardigan liksom. Och ja, det ser ut så här. Kostade 20 kronor. Och sen hittade jag den här blusen. Åh, den kanske jag ska ha idag. Jag tror att den kommer passa lite min look jag ska ha idag. Med tonen på mitt hår, hårband och sen då den här. För jag ska fira en vän som fyller år. Så att jag tror verkligen på den här alltså. Så tjusig blus liksom. Ja, älskar. 25 kronor. Och sen har vi två smycken. Och först ut har vi det här halsbandet som jag tyckte var så fint. Det är liksom så här lite rejälare, chunky liksom. Och att det är lite kortare. Jag kan tänka mig nästan att den är ja, men typ här uppe. Och det är det här med den här pärlan här. Jag tyckte att det var så fint. Sen så hittade jag också den här ringen. Som ser ut så här. Och halsbandet och ringen fick jag tillsammans för 40 kronor.
Och här har vi, alltså jag älskar den här färgen, det är typ den som jag har på mig. Det är en blandning mellan rosa och lila. Jag tycker att det är väldigt så Y2K. Jag får lite så cowboy-aktig känsla. Att jag vill ha typ ett par bootcut-byxor med ett bälte till det här. Och det är den här långärmade tröjan med det här lilla trycket. Jag tyckte det var fint. Ja, så helt enkelt. Och den fick jag för 39 kronor. Återigen tillbaka till brunt. Jag älskar mitt bruna liksom. Så tänk det här liksom med ett par bruna byxor. Skitsnyggt. Och det är den här tröjan. Den har liksom inbyggt med det här som jag tyckte var lite så retro. Och den fick jag för 39 kronor. Sen så jag kunde ju inte gå hem med en bolero. Och denna gången blev det den här boleron som är svart. Men att den har liksom glitter i sig. Där ser ni i ljuset att det är glitter på. Och det har jag ingen av. Så fin. Älskar boleros till allt. Över klänningar, över linnen och alltså så här. Det ger verkligen en nice touch på en outfit. Det här var en riktig 90s piece som min vän hittade till mig. Hon bara Lisa, det här är något för dig. Jag bara ja, ja. Och det är det här linnet. Alltså det här är ju liksom the 90s of the 90s. Alltså jag dog för det. Och detta är alltså i sportmaterial. Men alltså den är så snygg. Den är så snygg. Ja, älskar. 30 kronor. Nu har vi nog det sista här tror jag. Sparar det bästa till sist kanske. Jag har velat ha en skinnjacka jättelänge. Men alltså jag är riktigt kräsen när det kommer till skinnjackor. Jag tycker att många modeller ser väldigt fult ut. Jag har lite svårt för den här biker-känslan på skinnjackor. Jag vet inte varför. Jag tror bara inte det passar mig. Sen så i framtiden kanske jag känner att det passar mig. Men just nu nej. Men jag vill ha någonting som är lite så. Skinnjacka. Och då hittar jag den här. Och jag känner bara, det här är en modell för mig. Och det är den här jackan. Och det här är lite så som har varit trendigt under hösten. Typ med så här kappor. Fast i, vad är det? Ullkappor, jag kan inte sånt här. Fast i en skinnjacka då. Och det är den här. Jag vet inte hur bra det syns nu i kameran. Men om ni ser här typ att den har de här knapparna här. Nej, det kommer se bättre när jag har den på. Men alltså, skitsnygg. Och den fick jag för 250 kronor. Så att det var verkligen ett fynd. Det, mina vänner, var allt jag hittat på second hand den senaste tiden. Det här är ju under en längre period. Det handlade jag ju inte second hand. Nej. Ska vi säga hej till dem? Hej! Ta supergärna och tryck en tummen upp om ni tycker om mina second hand hauls. Och ja, ifall ni vill ha fler i framtiden. Så får ni helt enkelt ha det så jättebra tills vi hörs nästa gång. Hejdå!